Det heliga evangeliet enligt Johannes. Vid den tiden for Jesus över till andra sidan av Galileiska sjön eller Tiberiasjön. Mycket folk följde efter, därför att de såg det tecken han gjorde genom att bota de sjuka. Och Jesus gick upp på berget och satte sig där med sina lärjungar. Det var strax före judarnas påskhögtid. När Jesus lyfte blicken och såg att så mycket folk var på väg till honom, sade han till Filippos: "Var ska vi köpa bröd så att alla dessa får något att äta?" Det sade han för att pröva Filippos. Själv visste han vad han skulle göra. Filippos svarade: "Det räcker inte med bröd för 200 denarer om de ska få en bit var." En av lärjungarna, Simon Petrus bror, Andreas, sade: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men varför slår det till så många?" Jesus sade: "Låt folket slå sig ner." Det var gott om gräs på den platsen. Och det slog sig ner, det var omkring 5000 män. Jesus tog brödet, tackade Gud och delade ut åt dem som låg där, och likaså av fiskarna så mycket de ville ha. När de hade ätit sig mätta sade han till lärjungarna: "Samla ihop bitarna som har blivit över så att ingenting förfars." De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de bitar av de 5 kornbröden som hade blivit över när de ätit. Då människorna såg vilket tecken han hade gjort, sade de: "Detta måste vara profeten som ska komma hit till världen." Men Jesus, som förstod att de tänkte tvinga honom med sig för att göra honom till kung, drog sig undan till berget igen i ensamhet. Vilken häpnadsväckande händelse! Såklart att många följde efter Jesus, och så många. När de såg hur han helade och botade och gjorde gott vart än han gick. Och så Jesus, jag tänker på Jesus när han gick upp för berget med sina lärjungar och satte sig där, och så tittade han och så såg han 5000 män gå mot honom. Det måste ha varit riktigt mäktig scen att uppleva. Och när han såg alla dessa människor så förstod han att de måste ha varit trötta och slitna efter så lång resa som de har följt efter honom. Och att de var säkert hungriga. Och han vet, han har ju en plan såklart. Men han undervisar sina lärjungar hela tiden, och inte minst nu. När han ställer frågan: "Var ska vi köpa bröd åt dessa människor så att alla får äta?" Han frågar inte: "Ska vi köpa bröd?" eller "Hur ska vi köpa bröd? Hur ska vi mätta dessa människor?" Utan "Var?" Så det är klart att man ska hitta bröd åt dessa människor, tänker Jesus. Och då kommer en lärjunge. Första lärjunge Filippos som dyker upp i berättelsen. Och han säger: "Nej, men det går inte att köpa bröd till alla dessa människor för 200 denarer." Och det var säkert helt korrekt, matematiskt korrekt svar. Och logiskt att det inte går att köpa bröd för så mycket pengar för så många människor. Och sen så kommer den andra lärjunge som säger, alltså lärjungen Andreas. Som säger: "Ja, men vi har ju en pojke här. Han har 5 bröd och 2 fiskar. Men vad ska vi göra av det? Det är 5000 människor. Det går inte att mätta dem med dessa 5 bröd och 2 fiskar." Så de är handfallna. Men inte Jesus. Jag tänker också på den här lilla pojken. Att han kanske visade och
tog med sig det han hade. Och jag kan tänka mig att bland dessa 5000 människor var det säkert flera som hade lite bröd och kanske något mer som de hade sparat. Kanske några till. Men det var bara den pojken som var så generös och ville ge allt han hade. Och inte bara det att han var generös, utan han hade tillit till att Gud kan göra under. Och han kan göra vad som helst egentligen. Så att det var ju att det som jag tänkte mycket på, att just den här pojken som är så liten i den här berättelsen, som vågade trots att kanske någon skrattade lite, men vad ska vi göra av dessa 5 bröd och 2 fiskar kanske, jag vet inte, men jag kan tänka mig att det var någon som skrattade åt det. Men han förlitade sig på Jesus ändå. På Jesus tillsyn, på Guds tillsyn. Så att, och det räckte att han erbjudit det. Och då tog Herren dessa bröd och dessa fiskar och tackade Gud och delade. Alla som var där fick äta sig mätta. Och inte bara att de fick äta, utan de fick äta så mycket de ville. De fick ha så mycket de ville ha, står det. Och det är ju Herrens matematik. Han multiplicerar när han delar. För att han är kärlek. Och han är ljuset. Och delar man kärlek, delar man ljuset, då blir det större och inte mindre. Så det är kärlekens matematik som Herren visade oss. Jag önskar en sån tillit till Guds försyn och ber som Sant Ignatius av Loyola brukade be. Tag Herre och mottag all min frihet, mitt minne, mitt förstånd och all min vilja, allt vad jag äger och har. Du har gett mig det. Till dig, Herre, ger jag det åter. Allt är ditt. Förfoga över det helt enligt din vilja. Ge mig endast din kärlek och din nåd. Ty det är mig nog. Amen. Eller en kortare version som Don Dolindo Rotolo brukade be. O Jesus, jag överlåter mig åt dig. Jesus, ta hand om allt. Amen.